Ett av de sista momenten i årets kock 2024 liknar förra årets uppdrag. Liksom förra året så får man en budget. I år är det inte pengar utan det är klimatbudget. Så 3 kilo koldioxidekvivalenter ska räcka till en middag för 6 personer. Och det är som vanligt. Råvara, budget, maträtt. Årets kock har ju valt det här momentet för att det är en av våra största utmaningar just nu i vår tid. Svanna, vad är en klimatbudget och varför står vi här? Jo, för att det du och jag äter, det har jättestor påverkan på vårt klimat. Och enligt forskningen så bör inte en måltid överskrida mer än 0,5 kilo koldioxidekvivalenter. Men vi svenskar, vi snittar på 1,8 kilo. Det är alldeles för mycket, så det måste vi ändra på. Koldioxidekvivalenter är ett mått på utsläpp av olika växthusgaser. Och när man mäter det här på livsmedel, då mäter man hela vägen från att den odlats till den når butiken. För att producera 1 kilo nötkött så behövs det jättemycket mark för att producera allt foder som djuren behöver. Men för att producera 1 kilo baljväxter så behövs det betydligt mindre mark. Och det är klart att det här spelar roll för klimatavtrycket. Men faktum är att majoriteten av jordens åkermark används till att producera foder, inte till livsmedel. Till exempel så går 70% av all spannmål vi odlar till foder och runt 90% av all soja. Och är inte det galen att vi ger djuren mat som vi själva skulle kunna äta? Det är bättre att de äter gräs. Eller hur? Så vad innebär det här i praktiken? Kan kockarna använda nötkött nu i det här momentet? Absolut. Kom så går vi in i köket. Ska jag visa. Ja. Nötkött till exempel, ja. Det är ju väldigt klimatbelastande. Så då får man välja lite kött. Och här har vi 10 klassiska proteinval uppvägda efter precis så mycket som du får för 1 kilo koldioxidekvivalenter. Ja. Och kockarna har ju 3. Men om du jämför här till exempel. Ja. Nötkött, lite för 1 kilo. Linser, mycket för 1 kilo. Räkor, klimatbelastande. Ja, då får du välja mindre. Men väljer du musslor som är oerhört snälla för klimatet. Ja, men då kan du välja mycket. Hur mycket som helst. Det här är ju riktigt gott. Det är gott. Och här har vi en massa fantastiska grönsaker. Hur är det med lök till exempel? Hur fungerar det? Ja, men det är inga som helst problem. Ja. Alla de här fantastiska vanliga grönsakerna kan kockarna använda i stort sett hur mycket som helst. De har så låg klimatbelastning. Det är bara att köra loss helt enkelt. Det är bara att köra loss. Men om vi tar en avokado? Ja, det går åt otroligt mycket vatten till att odla avokado. Så där får man välja lite. Blir det lite? Blir det lite. Det här blir otroligt spännande och roligt att se vad kockarna kommer komma fram med för lösningar. För det här är ju en problemlösning kan man säga. Ur begränsningar föds ju kreativiteten. Definitivt. Så att det här kommer bli vasst. Så nu uppmanar vi er alla där ute att utmana varandra. Vilken är den absolut godaste och mest näringsrika rätt ni kan göra på 0,5 kilo koldioxidekvivalenter per rätt? Något som vi alltid brukar uppmana till på Foundation, det är att ta ett steg i taget. Du kan börja med dina klimatvärstingar och försöka minska på dem. Och ett bra sätt är att blanda ut. Ta hälften kött i köttfärssåsen och blanda ut med till exempel linser. Det blir så mycket bättre. Så kan du ta det successivt. Det blir inte så svårt.